Ett konstaterande efter den första dramatiska fredagsfinalen är att idag hade de det jäkligt jobbigt, idolerna. Första gången på den stora scenen med mycket publik och all den press det innebär. Och så får vi ett genrep där de inte får sjunga sina låtar. Det tror jag var ytterst tufft för många av dem. Vissa klarade att hantera det, andra inte riktigt lika bra. Så att det här var nog nyttig träning för dem. Sen tycker jag det är synd att när Carolina tar på sig den ballaste kjolen i Idols historia, kanske i världshistorien vad gäller Idolsammanhang, så åker hon ut. Men jag tänker sno kvar den, jag tänker sätta den på baggen någon gång under den här hösten, och då gör vi tv-historia. Det är det.